Ja, så jag känner att det här är den största utmaningen jag någonsin ställts för. Hon har bytt lilla Vilans IP i Kristianstad mot Stade Charletti. Hemmaplan för klubben som vill bygga världens bästa damlag. Jag tycker att det var väldigt professionellt intryck redan från början. Och, så nej, det har känts bra och jag är verkligen imponerad hur de behandlar oss på damfronten. Liksom. Att de, även på herrarnas hemsida, PSG's, så är det, vi brukar ju vara på första sidan också. Så det är en väldig skillnad från Sverige? Jättestor skillnad. Och ja. Det är sånt som bara, man bara märker att de vill ta nästa steg i utvecklingen. Och nej, det är väldigt positivt. Jag tycker det är spännande att hon tar det steget. Någonstans har hon bestämt sig att hon lämnar trygga Sverige och den miljön och tar sig till Frankrike. Nytt språk. Det vittnar om mod. Jag gillar det. Vad tycker du om Kosovares utveckling sen hon kom till PSG? Alltså egentligen har det inte varit någon utveckling utan hon startade kanonbra och har hållit sig på en extremt hög nivå. Och säger ju själv att hon är väldigt lätt anpassad i nya miljöer utan det är snarare efter en 2-3 månader som hon kanske utmaningen kommer att hon ska fortsätta och inte bli för bekväm och sådär utan att fortsätta prestera. Så att hon har ju fått en fantastisk start och blivit en stor stjärna får man säga, den kanske mest uppmärksammade på väldigt kort tid i det här laget. Det är stentufft för kosovare att lära sig franska och stentufft är också ledordet på alla träningar. PSG har som mål att bli bäst i Frankrike och i världen och då krävs det hårda tag för att komma ikapp och slå Lyon. Missar man chanser på träningarna så får man höra det direkt. Alltså missar mål, då är det bara, då ryter de ju till. Och det är ju alla fronter, alla spelare liksom. Så det är väldigt, det är hårt klimat och jag tror att man måste vara verkligen stark i sig själv för att kunna ta det. Första gången jag hörde det var det bara, oj liksom. Man blir lite halvt chockad, bara, det där är jag inte van med vid liksom. Men jag tror att det är sånt som kommer utvecklingen i längden också. Fansen beställer mjukisälgar från Sverige och ger henne i present. Hon är en profil som folk dras till, precis som en viss annan målfarlig och frispråkig svensk med rötter på Balkan. Likheter finns, men kosovare vill skina med sitt eget namn. Alla börjar intervjun, varenda intervju i Frankrike. Ja, jag har hört att du är trött på detta, men jag måste ändå fråga. Fotbollsmässigt alltså. Det har vi ingenting gemensamt egentligen. Det är väl kanske lite tekniken och så, men alltså det går ändå inte att jämföra. Vi är två helt olika personer. Jag känner ju också att jag inte vill skapa uppmärksamhet kring hans namn. Utan jag är mig själv och jag är här för att göra den spel jag är. Elle a apporté quelque chose d'assez incroyable dans cette équipe du PSG en tout cas. Une chose particulière déjà du réalisme dans cette équipe du Paris Saint-Germain, avec sa technique toute fine. Il ne faut pas oublier, c'est vrai que quand elle est arrivée, on a pensé que c'était une Zlatan Ibrahimovic au féminin, grande. Non, pas du tout. Elle est toute petite, toute menue, mais au final, avec sa finesse, sa technique, elle a apporté quelque chose que le PSG n'avait pas, justement, cette finesse qui aujourd'hui lui permet d'être l'une des meilleures joueuses du Paris Saint-Germain, même la meilleure sans doute, et l'une des meilleures buteuses avec 7 buts déjà marqués.